Ja, nu får vi sätta oss här. Dario, då. Vad gör du? Vad menar du? Vad säger du? Alltså, det är så himla typiskt. Alltså, och sitta här och spela oss. Alltså, slå Alta. Du är tanten, du vet vad vi slog henne. Så, jo, hon sa ju sluta, Jake, men då slog du bara. Är det Mona Sahlin, är det Fredrik von Essen, är det Buffalo Bimbin, är det vår rektor, vem är det? Vår rektor? Ja, jag trodde det var någon som hade varit med i det där programmet. Jag är smartare än en femteklassare. Ja, men alltså... Och gurkor. Ja, gurkor. Det är det som du alltid brukar säga. Gurkor. Så ser du i klassen också. Då ser du, och nu så ska vi ju säga vad vi ska göra idag. Och så ser du, fräken. Ja, gurkor. Och då säger jag, de är goda då. Men alltså, om vi tar den här mammogängen som till exempel. Alltså, du tänker alltid på gurkor. Ser ni det? Den och den, de är gröna och det är gurkor också, alltså han har fått gurkor på hjärnan, alltså han, det skulle inte förvåna mamma en specialbeställde de där. Alltså, gjorde du det? Ja. Ja, det hör ni, han har gurkor på hjärnan. Fastän han var i kylskåpet. Vad säger du? Fastän han var i kylskåpet, så... ja. Ja, Anjo, ni förstår, hela hans kylskåp är fullt av gurkor. De är fulla av gurkor. Och så har han köpt så många så han lånar till och med min kylskåp för att lägga en gurko där också. Och snart så kommer han att använda ålderdomens kylskåp också. Men vad ska de sätta sin mat då? Jo, då ska de sitta i kungshet och skita. Mitt. Bland liken i sina begravningskistor. Ja. Och vad säger de då? Vi gillar gurkor. Nej, men vad säger liken när de får maten hos sig? Jag säger aj. Ja, nej, de säger aj. De får ont. De får ont. De får ah. Du får inte slå mig på hållet! Joakim, du får inte göra gurkor på hjärnan! Alltså, du får inte gurkslaga mig!